Uppgift nummer 12. Gina eller Wilmer är en annan bok. Påstår att andelen tjejer i hennes klass är exakt 80%. Är detta möjligt? Motivera ditt svar. Gina påstår att andelen tjejer i hennes klass är exakt 80%. 80% är 80 av 100. Om vi dividerar det med 5 så får vi, vad blir det? Ett 16 av 20. Det kan vara. Det är vilken, om de är 20 stycken. I, om vi dividerar det med 4. Nej, 100. Och sen vi förkortar den med 4. Så har vi 20 av 25. Det kan vara också. Det kan vara möjligt. Det beror på vilket program. Går man till samhällskunskap, samhällsprogrammet kanske. Det kan vara möjligt. Men det kan vara tvärtom också om man går till el. Nej, inte ens till el. Teknik kanske. Det är mer killar där ju. El är kanske det inte möjligt. Kanske det är bara en av 25. Men det finns program där. Det är möjligt. Vård till exempel.